Ja, välkomna tillbaka hit. För bara en liten stund sedan då fick vi beskedet. Sverigedemokraterna kommer under budgetomröstningen i riksdagen imorgon att rösta med Alliansen. Nu står jag här med vikarierande partiledare Mattias Karlsson. Varför kommer ni att göra det? Därför att vi är djupt oroade över hur utvecklingen i det svenska samhället ser ut. Vi ser hur en ständigt ökande invandring tillåts att ta ekonomiska resurser ifrån välfärden. Hur det urholkar tryggheten och sammanhållningen i det svenska samhället. Och vi menar att på något sätt så måste vi i det här läget nu, när vi står inför situation där det här ska öka ytterligare väldigt kraftigt, sända ut en väldigt tydlig signal om att någonting måste förändras. Alliansens budget är bättre än regeringens. Vår sammantagna bedömning är att det finns bra saker i Alliansens budget, saker som är bättre än i regeringens. Det finns också det omvända då, saker som vi tycker är bättre i regeringens budget än Alliansens. Men den sammantagna bedömningen av de här två förslagen som helhet är att det egentligen inte spelar någon större roll för samhällsutvecklingen. Ingen av dem kommer på ett avgörande sätt att bli bättre för det svenska samhället än andra. Det innebär att då kan vi antingen välja att lägga ner våra röster, vilket skulle få konsekvensen att vi vet att vi får en budget som är dålig för Sverige. Eller så kan vi då välja att göra som vi har valt att göra nu, vilket vi hoppas ska leda till att budgeten på något sätt omförhandlas och att vi får få ett slutresultat som är bättre för Sverige. Och att man också på något sätt börjar lyssna på riksdagens tredje största parti. Hur ser du nu på risken för att ni kommer att förlora er vågmästarställning på grund av det här? Alltså vi är, som jag sa, genuint och djupt oroade över samhällsutvecklingen, och vi menar att vårt ansvar ligger i första hand gentemot medborgarna i Sverige. Att försöka se till så att de får en så stabil och trygg utveckling som möjligt. Och att det finns resurser till välfärden och annat. Målet är, sa du, att Sverigedemokraterna ska bli Sveriges andra största parti. Gå om Moderaterna. När kommer det att ske? Ja, det återstår att se, men fortsätter samtliga övriga partier att föra en politik som tar allt större ekonomiska resurser i anspråk och som i grunden sliter isär Sverige på olika sätt, så tror jag att det kommer att inte behöva ta så väldigt länge. Mattias Karlsson, hur svårt var det här beslutet att fatta? Det var väldigt svårt. Partiet befinner sig i en väldigt speciell situation. Och vi är medvetna om konsekvenserna som det kan få, att det är ett väldigt allvarligt beslut. Men vår analys är ändå att någonting måste hända när det gäller samhällsutvecklingen och när det gäller migrationspolitiken. Därför att det påverkar så många andra områden. Det handlar ju i grunden om välfärden, om jobben och om tryggheten. Det är därför som vi menar att den här frågan är så viktig och att vi måste normaliseras i ett europeiskt perspektiv. Men det var absolut inte lätt. Det var det inte. Hur mycket har Jimmy Åkesson deltagit i de här diskussionerna? Jimmy har på grund av sitt hälsotillstånd inte varit någon särskilt pådrivande kraft i de här samtalen och diskussionerna som har förs. Men jag har haft en dialog med honom och han har informerats om vad jag uppfattade att majoriteten lutade inom gruppen inför det här beslutet idag. Och han hade ingen avvikande mening utan tyckte att det var rätt beslut att fatta, och det tycker även jag. Hur tror du att det kommer att tas emot ute i landet bland era kommunpolitiker? Jag tror att det finns en ganska bred uppslutning inom partiet kring att någonting måste göras just på migrationspolitiska området, eftersom vi vet att en majoritet, eller åtminstone en tydlig pluralitet av det svenska folket, vill se en rakt motsatt utveckling mot det som nu sker. Och jag tror att invandringsfrågan måste högre upp på dagordningen för att det här ska kunna få genomslag. Men det finns ingen annan fråga, tror jag, där de övriga partierna konsekvent år efter år har gått emot majoriteten av befolkningen. Du pekade ut Miljöpartiet specifikt här och sa att ni kommer att fälla varje regering som ger Miljöpartiet inflytande över den svenska migrationspolitiken. Vad är det som gör Miljöpartiet till er värsta fiende? Det är ju det faktum att Miljöpartiet står för kanske den mest extrema invandringspolitiken i hela EU. Man vill ju på sig ha helt öppna gränser. Man förstår inte de konsekvenser som det här medför, och man struntar egentligen i de negativa konsekvenserna som det har skapat för det svenska samhället, och man har inga lösningar på hur man ska komma till rätta med de problem som man själv har varit med att skapa. Man är också ett i grunden tillväxtfientligt parti som på olika sätt hotar jobben i Sverige. Vår bedömning är att med den politik som Miljöpartiet har nu så är varje regering bättre utan Miljöpartiet. Till sist då, betyder det samtidigt att ni skulle föredra en ren socialdemokratisk regering framför en som Miljöpartiet ingår i? Det hade varit ett bättre alternativ, ja. Så att det är en möjlighet för Stefan Löfven nu att bilda en minoritetsregering med bara socialdemokrater? Alltså, innehållet i politiken är ju såklart allra mest väsentliga.
Men förutsättningarna för en något bättre politik tror jag skulle vara bättre med en renodlad S-regering än med en SMP-regering. Då hade ni inte röstat med Alliansen? Det kan jag inte svara på. Det beror på innehållet i politiken och det beror också på huruvida man är beredd att på något sätt gå våra 800 000 väljare till mötes. Huruvida man är beredd att förändra inriktningen på politiken så att den inte skadar samhället utan bidrar till en bättre samhällsutveckling. Tack för det, Mattias Karlsson. Tack.